Vad var det som fick dig att tacka ja till det här uppdraget? Ja, alltså det var en slags övertalning, smicker. Och ja, så tänker jag till slut, ja, okej, jag hade tänkt säga nej för jag behöver få andra grejer att göra. Men sen tänker jag, jag måste ta ändå ett medborgerligt ansvar och se det här lite mer positivt som en möjlighet. Och jag har ju varit länge intresserad av frågor som rör svensk historia, svensk nationell identitet och vad som händer idag i Sverige också. Så att, jag tänkte att jag får nog ta mitt ansvar helt enkelt. Vad har du för förväntningar på ditt uppdrag? Ja, just nu har jag mer så att säga, osäkerhet än riktigt förväntningar. För vi har ju inte ens en kommitté ännu. Utan just nu finns det bara lilla jag. Så det är liksom för mig lite svårt att säga någonting väldigt konkret. Förhoppningen är väl att det här kommer bli en jättefin kommitté. Och vi sen får igång ett spännande förarbete som sen vi kan skicka ut vidare till de här expertgrupperna som man har tänkt sig. Och att vi kan stimulera ett spännande samtal i Sverige kring vilka vi är. Så det är väl min förhoppning och att vi sen kan åstadkomma någonting som är användbart på olika sätt. Folkbildning, skolor, olika typer av miljöer där man är intresserad av den här typen av frågor. Vad är svensk kultur för dig? Ja, det där är en väldigt bra fråga. Det var väl lite grann det jag var inne på här när vi gjorde våra presentationer. Att jag är ju själv inte en representant för så att säga, högkultur i bemärkelsen litteratur eller konst eller musik. Utan jag kommer ju med en mer antropologisk kulturförståelse som inkluderar även liksom vår politiska kultur, vår ekonomiska kultur, vår näringsliv, vår uppfinning, rikedom, vårt rättsväsen och så vidare. Så min förhoppning är att vi kan ha en bred ansats här. Och inte så att säga surra fast oss vid de här klassiska högkultursområdena. De ska finnas med, men de får liksom inte dominera för mycket. Har vi varit för rädda att diskutera svensk kultur? Ja, jag vet inte om rädda är riktigt det ord jag skulle själv välja. Men jag tror vi har, som jag ibland uttrycker, vi har varit väldigt förälskade i modernitet i Sverige under lång tid faktiskt. På sitt sätt även sedan 1930-talet, men framförallt efter andra världskriget. Och vi identifierar oss också som i någon bemärkelse både postmodernt och postnationellt. Alltså vi är liksom kosmopoliter, vi lever i det här nya moderna. Och då känns ibland det här med svensk kultur som någonting lite futtigt, kanske lite förlegat. Och det har då gjort att vi har kanske inte riktigt haft det fokuset på vad är det som har gjort det möjligt för Sverige att vara så pass framgångsrika som vi ändå har varit åtminstone sen 1870-talet och framförallt sen efter andra världskriget. Så att det finns en viss blind fläck där och jag tror inte det är så mycket rädsla utan jag tror att vi har varit förälskade i en annan typ av nationell identitet än den som är historisk och tillbakablickande. Hur viktigt är det för dig att politiken inte ska lägga sig i det ni jobbar med? Ja, för min del är det ju helt avgörande att vi är fristående. Alltså jag skulle inte gå med på det här annars. Samtidigt så tror jag att det här kan möjligtvis få vissa politiska konsekvenser. Alltså för jag tror det ändå är så att har man en diskussion kring vilka vi är så kommer det också kunna hjälpa till att i viss mån inte bestämma men åtminstone så att säga möjliggöra en politisk diskussion om hur vi ska bete oss och hur vi ska röra oss framåt. Så det är liksom kopplingen mellan historia, förståelse av vilka vi är och framtiden som är intressant. Och där finns det en politisk dimension. Inte det menar att jag står för ett politiskt program, jag är helt politiskt obunden. Men jag tycker som medborgare att allt vi ska göra ska också kunna ha politiska konsekvenser. Till sist vill jag ändå säga att du är ju svensk kultur när du kommer in i kostym och träskor. Ja, trätofflorna speciellt, eller hur? Ja.